1219, vi har tabellen, vi skriver en funktion, anger funktionen med ord och med en formell. Ordet kanske jag kan berätta bara, jag behöver inte skriva. Jag läser ju A. Så ser ni att varje x-steg, ett steg där, så ökar den 3. Så om jag tar 0 där nu då, där uppe, då har jag 0 också. Nej, ettan ska det vara. Förlåt, tittade på fel. Det ska vara ettan där. Så, och så varje ett steg, alltså plus 1, plus 1. Så är det där också. Så har jag också 3. 3. Och det skriver jag här nu. I varje ett steg, varje ett steg i x så ökar den 3. Men den börjar inte i origo, den börjar i 1. Där är din R-funktion. Det gick så fort kanske. Jag repeterar en gång till. Från 4 till 7, ser ni här, 4 till 7, så det var 3 stycken. Och 7 till 10, 3 stycken. Och fortsätter man, det är 3 stycken hela tiden. Så om jag backar lite, varje x då, 1, 2, 3, 4. Om jag backar lite, alltså från 0 till 1, det är också 1 mellan x då. Och det också måste vara 3 också. Så hamnar jag i y som är... Den säger till oss, när ni har x som är 0 och y som är 1, det är den som säger här. Och den som säger allihopa den, det är konstant, det är den som är lutningen eller förändringen heter den ibland. Så varje x så ökar y-värdet med 3. Så varje x-värde ökar y-värdet med 3. Men den börjar inte i 0, det börjar i origo menar jag, det börjar i 1. Så om ni tittar på B då, ska bara titta här. Om vi tittar på B, så kanske jag kan använda någon annan penna så att ni ser. I B, däremot, har ni minus 2 där. Minus 2 där igen. Och minus 2 mellan dem. Om jag backar lite där så går jag till 0. Och jag backar lite där också så går jag till 0. Alltså minus 2. Så 0 minus 2 är minus 2. Minus 2, negativ 2 minus 2 är negativ 4. Så förstår ni det. Så här är plus 1 hela tiden. Plus 1. Så det betyder att varenda... x-värde så minskar det med 2. Negativ 2x betyder det. Men vi har ingen startvärde därför att i, när x är 0, här uppe, där, när x är 0, i är 0 också. Så vi har ingen startvärde för i. Där också. 0.